I wake up every morning, kiss my wife goodbye. Hug my kids, tell them I love them, my mind hit the fly. Bienvenido. Yeah, yeah, this is nice. The great ninja gang is on it. And it's local folk. What's up there? They hear us of drugs. Hey, bullshit. Bullshit. Yo, I'm in a joint of food. Bring the car. Johan, kom hit! Ja, vad vill du? Var ska du? Ut på stan. Men ska du inte vara hemma ikväll? Nej, men jag har nog polare vi ska dra ut. Ja, men du vet ju att det är mammas dag idag. Ja, skulle du komma hit ikväll? Ja, men varför måste jag göra det här varje vecka? Ja, men du måste! Nej, du vet att hon vill träffa dig. Du är jobbig. Men stanna, snälla! Snälla! Vad ska du göra idag då? Jag vet inte, jag vill fixa lite. Ja, här ska jag igen. Ja. Jag har min byxficka. Ja, men det är fint. Då kommer ner till torgen va? Ja. Var fan är leverantören? Han borde komma snart. Hoppas det. Oj. Är du vaknad? Renaste på marknaden. Den mest effektiva drogen på marknaden för oss, GHB. Tack så mycket. Kolla om vi fick vad vi skulle få. Vad tror du? Ska vi ut och döna den ikväll? Jajamål. Ja, hallå? Va? Nej!
fan, ingen är du idag inte. Vad är ni här? Du är posten. Jag har fixat det här problemet med andra gänget nu. Vi råkar ju missa en liten kompis, men du brukar inte ha så mycket värde och sådana. Åh, men jag har hört att det är ett till problem i staden. Vad har dykt upp nu den här gången? Sonens farsa. Han är ute efter att döda er. Det tror jag. Och där kommer han! Du ska betala för min sons liv. Tror du kommer undan med det här? Kolla bakom dig! Tror jag skulle gå på dig, det är världens sämsta trick. Gör honom en omgång där bak! Gör honom redo för mig och... Trädet kan